så är jag ensam aldrig där, till att Sten är inte stiger. Men vi får höra från Sättne. Han är ju sån mening, så det. Och vi får attacka den sista battlen som var ute i mitten Alfred och Popparen. Och mina högre Ola och Restorff. Hansen nästan. Hansen. Och mina vänstra så har vi Ty Jesson. Yes sir. Och vad säger det? Har det fokus fyllt oss under vi? Ja. Ja. Det har vi. Det som vi blir hittat till kreativiteter, till uppsakan, levering och rym. Ja. Halvtid. Det var inte mer glömt. Som sagt, så får vi hittat till Alfred och Papparnon. Och ska vi köra? Ja. Let's go. Välkommen till Talk Gate! Vi där var också säljarna där i kväll. Vi där var en av mer eller mindre legend om min högre sida. His Maverick är faktiskt undefeated innanför first battle up. Johan har fucking håll till Alfred! Och av mina vänstra, han prövar nog inte någon introduktion. Schalt med det första för honom. Men han är vid game när han lödde. Johan fucking håll för Popparen. Yes. Jag fick det då. Ja, det står det. Alfred vann krona, han väljer att Popparen ska börja. Så då du klarar så är det Eltångt. Eltångt! Ja. Jag har lite problem med det pettiga mikrofoner. Fucking söv mikrofon. Det är som jag är Alfred så fucking pick. Tinklande i min mikrofon. Det är impro. Det är impro, va? Jag vet inte vad jag ska börja. Det är Kalle Duff, Kalle Sean. Har first hiphop, om du vill jag. Jag vet inte vad du säger då. Alltså, ja. Men det säger jag för dina grejer. Ja. Men det är mycket så tjockt och bad smörja kan. Vad ska jag säga också? Alltså första linjen är improvisation, va? Att det var Det freestyle. första var impro. Ja. Jag vet inte om att alla att freestyle vidare. Ja. Ett lomma Mr. Try, det vet jag inte. Okej. Det var sin check där, ja? Eller vad? Vi ska inte ha för det lätt landa. Sinter. Lutsunder, ja. Han lever efter Pisslingastöd på en väg här. Ja, det var akkurat. Det är point. Det är inte. Faktiskt. Så tjockt att du kommer i rejäl spyrdans. Alfred är inte bench för att spyrja. Han spyr om allt. Är det så att du fick chans på gatos? Eller måste sutta kipa en fyr chans? All right. Hickar på han, slöjmigt käft. Han rullar en efter till att akvita sig. Visueller alltså. Ja, Han tar inte nöjt för Alfred. Han är ute på så skutesvakt. Kan vi dela en av damer med 4 mans? Alltså han släpper ångan undan sån här, gör det? Att lycka mycket kunna battla så vet jag så. Ja, hade näst för, men ja. Ja, det är inte vi. Men du, ja. Men jag är nog först där vi ser. Det står vi. Ja. Men allvar till oss, man. Ja. Det är faktiskt att komma och möta upp och stansmöjla. Men hvis du har respekt så jag inte mig för att vinna möjna. Bara att du lät dig som en hashare. Helt du kan rymma. Det enaste visste jag om till en eltank. Det var att ägaren blir tjejer på att bolla mammutunna. Sorry. Aggressiv med knapplämmar, bav. Jag är på underhåll tror jag ska också som hitcha. Han stackar alla. Ja, det är gott. Det är viktigt att få det av här. Ja. Mamma jokes, alltså det är ofta. Slash fel alltså. Sorry, man. Sorry. Mycket samvisko. Det är att jag kan backa lite. All right. Sorry, man. Ja, det var långt. Så jag sände under bälten och om vi tar inte på den nu. Men då stämde du i fucking fälten. Du kan alltid bara lägga backa ut. Det var inte bara prata nu. Så inte för att gråta nu. Inte vara som papetun och gänga allt löjv och enkra att du inte klarar att hålla ut.
Ser du det? Ser du? Men akkurat klarar det. Du kan vara vid löv någon Arne Alford Fernandes. Du kan vara för att täcka stoffer, vara för att slämma. Men Alfred, fuck, den kladdarna så lyst att slämma. Ja, det är gott. Han så det att det Att det är är humor. Att det är humor och han är rätt kreativ. Ja. Men alltså ja, som han är röja här nere. Ta han rappar. Han är också sina leveringar. Alltså det är en lock tempo tänk alltså. Oj, lock, ja. Nästan sån tal. Det syns en sån sjöfortälling. Ja, faktiskt. Faktiskt han så jag hade för det är sån sort TED talk i det alltså. Ja. Förklarar och såna PowerPoint såna gånger men det ligger alltså här och här kött då. Absolut. Ja, han då var rymma. Ja, jag halta. Du är nästan 4 år gammal. Flände shoulder. Tack samma. Men jag så checkade man. Jag måste minnas. Jag så håll i balance där. Det hållen som kunde finnas. Du packar lörsta barren i klammarjokes. Ställer bara lörsta barren innast. Är det hard där som ber innast? Ja, det gott han lägger hickar. Ja, syns det. Vi ber till nästan. Ja, det är gott. Ja. Jag vet att du får nog att kan snacka om G-festivalen som är. Ja? Gangeberg utfra. Alltså prestations... Alltså, det var... Jag var skilja stärker. Men Arne Sentigheim, min du där. Arne Sentigheim, men du är stark. Ja, också var så Gott. Ja, för sen du rätt chamar ta i vart styr. Men Sentigheim, men du är stark. Det är gott det. Att det är balansen mellan språk och nerver. Jag ser mig som en expert där. Peter Stewart till stora konserter. Alltså... Men lugga... Arne kör låga kistorna som näcklig lugga ner sista semen. Det hade läckt i kotcherna. Vater, kalter, eimer. Oj. Hatta så du särst. Det hade lukkat ner. Att det är mycket löv till en dröm. Ja, okej. Hur Alfred Water kalter och Eimer den liksom så går för nu. Cykler. Show mig. Ja, vilt. Jo. Han är free igen. Jo, men han ligger bara så också så där kvar han är. Och Eimer. Jag önskar han är men det är alltid lä. Showfield. Ja, det var gott. Hade var jag har ju jag vet inte vad det är för vanta av honom. Alltså, Ja, först för vi, ja. att det först för han är vi, men som RSP så som du snackar om tempo och såna grejer. Ja. Och han rappar rätt tufft och så. Det är tufft i techno Ja. alla med jöknen och rappar fullt såna alltså. Men det tror jag flow John var synd mer och Ja, jasna. så sen man sacklig här på Ja. men Det var skräck man manglar biten och kurs. Haft också att han också ate my beat så det ganska väsen med tempo. ja, men folk snackar faktiskt om att det faktiskt like hur brukar du beats så där men alltså inte förnäga vi skulle ha haft beats att han för alltså det är en kvar hej choka det mist try och så har beat bara kanske det svänga att till va Men han är inte det är inte tungt eller så han snackar där inte han dör väldigt väl men det borde väl lose my power i. Ja, är sant. Jag Jag hade har shot där till så ska jag säga det. Men han dör ordentligt väl. Det gör han. klasse. Vi får över till Alfred. Alfred, då tar du klar. Okej. Så är det Elton. Kom, där, det är goal! Papparen, velkommen i Mynaver.
tar som det kan jeg for Popparen, velkommen i Mynavir. Hoppe femme til veika fuck du kan ikke vite til her. Oh my god, det kokser. Alfred. Nei. Ja, det Ja, okej. Han ska nog komma igång och såna grejer, men Jag minns att det var man stod heppa på han ju ja. Kom nu, att jag klarade. Han bör ju säga att han chokar. det här kanske i huxa att vi bjärska eller vi poppar en arren. Ja. Man sätter kanske ivas om man rönnar först eller om man spelar på att eller om man vill choka shoulder bjärska poppar. Och det tror jag ganska han för ny tempo levering ganska han. Jag vet inte det här mer. Här borde Alfred inte lagt dent och att. Nej. Fuck it George, nej, kan se han i koxen nu va? Ja, shit Alfred. Men hade helt förresten. Alltså Jon Kronor battle här han har sagt det och det var det chokar inte. Här i huxa han bör ju säga då. Nej. Alltså han kan bara lugga komma igång på. Jag går inte att inte. Ja. Så han då väl alltså han då helt förbannad. Absolut. Så, men ja, okej, det bara början. Minst att Ja. Okay. Popparen, velkommen i Mynavir. Hoppe femme til veika fuck du kan ikke vite til her. No mercy to fuck lukka mykje ka fuck du gjør. Jeg kører lalland etter GTA-stilen. Crashat av ballet i tavia som bilen. Natjan byta til franska, spytjan etter tikkun trimon. Støyt i ølna dyrstje og fuck ditt sida for jeg stavia som bilen. Ballbilen. Ballbilen, ja. Ballbilen. Ja. Att det gör då. Feta hon. Ja, det är okej. RSP? Ikke etter tikkun. Eiger, RSP? Nei, ungen damer renner etter tikkun. Seriøst, for jeg spekler tikkun. Det så fucking jodra til nevnta tekta tikkun. Ja, okej. Det är Han är trubbel för att börja, men han är alltid en början det är okej. Han börjar komma i omdrejningar nu. Ja, det glömde jag. Det verkar som man nu är det ena från Jörskall och så får han bara vidare. Jag vill säga det är flott att komma och göra. Ja, det är sant. Framda 400 folk och chokar. Att det kunde vara 5 sekunder och så bara okej. Ja, också där, jag menar så att det är en han kommer allvarligt att ja, det är gott. Og fuck kan den bumsen så det sagt. Fuck du ett flow till ronka takt, fuck du en grån och för att klappa ett inte techno-trapp etter battle rap. Jag hade gjort det. Nej, Alltså fuck to flow drunk attack med akkurat så han Bantaren. Faktiskt. Han jagar faktiskt han Eisne. Ja. Ja, Och så kör han Eisne till SP. Ja, techno-trapp. Ja, jag syns inte vi på det. Hade tycker jag det är munver aktigt va? True det. Helt kjell var ikke hvor du der. Jeg hørte fra en at du helst at det var lekker. Og du... Det är bara det man säger det där. Det var så. Ja, det är man kanske bara får lust det. Så det är rätt. Oppa på at du reivar opp for at du har strekt deg. Du tar var tiltro. Bro, heter ikke techno i Berlin. Heter Hilton. Men okay. It's your lucky day. Du skal nok eisne få et proppskump fra allpropp, men vi høyte, og morstene spøyte, fyljane nøyte, og ikke vi har lotta døype. Takk Alfred, det var så løyte. Ja, det är gott. Ja, det hade så men för han är så våldsam för han blir alltid inte det svär ganska alltid kommer morsen i grön och kakan harst eller ja. Ja, det är rätt visuellt det där. En pornfilm bara så. Ja, det är ju kanten av det. Ja, det är löj ting där. Är alltså. Är det lite men Ja, det ligger väl alltid då. Ja, det kör bara. Han kör det bara ut oss. Det ser man det verkar som man känner så linjerna för band ofta. akkurat det är sitt skap. Nej, han kör så. Hade testmannen just alla min check faktiskt, ja. Hej. Han hejer rätt vi att vi igen. Men igen, att han må höra. Vi att han var fucked på. Senaste sa det går live, som du säger själv, vara sant någon igen. Svenka lever, allt check på skuld. Svenka levera. Stone levera. You got it? Yes, Han levera. För helvete allt ger levera. Men så var det en kan folk var, för helvete jag snär fuckare. Det var två hoppar.
Jeg sverger vi god i Gerbroka. Fucking. Sverige vi god. Men Jo, helt det här han tar avvattnare. Alltså han sitter här ska då som G eller han nämnde det ju. Han nämnde det ju. Alltså ja, om det är alltså hade det ett hattarpunkt. Och sommar som är som Negvist ja. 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 Som han är som jag vet av shower. Alltså han också nog på en av vägen igår. Jag vet att du får nämna det här. Så om att det här är impro tar vet inte men Det sitter väl. det sitter väl va? Så hoppar in. Ja, det går. För att dricka mer skit ikväll. Bro, det ska valtas vid att dricka sig skit. Du körde minimum än en uthålla höjd. Men för helvete, att ballas vid svänga var ju det enaste du ville. Han säger vi har ju en sang vi RSP här han säger ett eller vi just med skuldkväll nu men chaka linjerna man säger bara ballas med svänga så här han tar det härifrån. Så jag tänker vi. Så jag tänker det. Det är så du vill det. Okej. Så låt mig lukka rätt upp på mina briller. Jag var där god råd till nästvärd och ständre. Bjärstje, illtångt i mun. Ungen stående eller heine for hjältar. Så låt mig lukka rätt upp på mina briller. Jag var där en mittelfinger, fuck T, fuck RSP, fuck allt som det innebär i natchedier. Det är fucking dölke. Kommer här och görs det till hjältar. I Sverige vi goda mamma den och pappa den hade yngst att du var svölter. Här kommer han att Handa linjen är jävligt ofta. Eller hålla ut eller svälter eller det är externt. Hon kommer Här är några tänka så när vi man kan vara plättra latch nu. Ja, Pappa akkurat. skulle hålla ut och svälter. Kan det kommer jag kunna göra? Ja. Det borde vara ett annat ja. Jag hade hade kan man droppa alltså. Hade utspalt. Ja, men kusjer kommer jag kunna visst Ja. ja. Så. Men Han glömmer. Och till tickon, alltså vittna här ikväll, en deilig mannafjöld, lite glas upp om hött och touch i öj för jag dölen är köld, skalarna hela mannafjöld. Ja. Fuck it, hej vi är bäst om en bitch in Bladesworld. Att det. okej, men han får en hand kanske ja. Sjukt. Jag hade han är en entertainer i Alfred. Alltså han ändå är suverän. Alltså han fär allt vi och Iceland då är han Stone eller han kör ESP. Så ja, så har man i skott hälspan eller vad. Ja. Jag hade det förbannat. Han är några helt själv där men det är och han är runt i resten. Ja, det är Alltså jag har alltid man ser det rättliga väl. Ja. Ja, eftersom man känner sig plats, känner omkvarv, ja. Schalt om man där då är troligt vi börjar så viskar det som att han är trygg. Det är det som är och det där man kommer att till att det är ju första tilltaget för när jag har visst det kan vara det där tror jag. 400 folk alltså. Då kommer det inte pressa, va? Ja, absolut. imponerande jag kommer att han har Helt extremt. en så kärliga början. Ja. Och så ändå på handa måten vi har fått alla fältena vi och så vidare. Det är flott. Då vi tar sig med havet i början. Om vi ska anker då ett börjar choka om ankvar upp på bo eller så. Åh shit, det är krisa. Det är krisa, ja. Men gott men man hörde fuck då kom nu eller då. Det är som det är uppmuntra. Jag stolar nämligen vad det och titta gå vet du och det är det ska det som vara. Absolut. Att det är redan i förväg till att vi var på patteln här. Men alltså det mest är alltså 400 folk alltså. Här 400 folk. Alltså vi måste göra det. Alltså det. Oj. Oj. Ja, men det var dundrans succé. Så quit inte. Ja, alltså jo, vi är down. Så det gör. Ja, jag är för Björn. Nej, nu nog ska snälla. Men ja, vi får stämma och jag alltid att det lägger ut. Och så jag ska att Sten är ju kär, men vi får också känna från honom. Han har ju väsna Givesunne Altkova. Och vi får ju också här på och så är det tittare ute på Facebook. Pappan lägger ut. Är helt av vara center då doven, eller center manglar center energi. Vara center som man hejar center av. En fyrläster eller ett annat TED Talk så manglar center av när man vantar jag center av tempo i någon att ett annat.
Men I halt han var rätt kreativ vi texten och rymne låg rätt gott. Alltså det var också att det kom jag synter ovanta i. Här där rymma ja och hej några metaforer såna som lyckas gott i sin battle där. Och Alfred han kommer han blir inte gott. Nej. Han har rough start här var Jag halt det en jävla tatt battle hvis för helt ärligt. Alfred han kommer in illa men kommer öliga väl åter. Dor öliga väl levera och få falsen in, få falsen vi och allt det där. Det som Bjärste över det över Alfred inte. Det som Alfred över till Bjärste inte. Ja. Jag hade sent så där. Så hvis man haft Bjärska vi levererar inte Alfred. Eller också där omvänta. Så men det finns inte mot min princip om vi ser stämmer Alfred till han choker sånt. Den choker. Ja. Så mun stämma för Poppar. Kjolt om jag alltid han choker men så hade det funnits folk och han jag hade en rehabiliterat honom väl till att han missar fjältna. Det alltid att det avskar inte. Och jag hade alltså det som Poppar inte här bara till att hålla den över. Det hade nej kunde göra. Men det som Alfred ger ta det kommer igång till något som ödligt kunde göra. Det ser ju ut kunde göra Poppar inte släkt att men alltså jag hade det alltså att det var jag menar vi vet en röva och Ja. vi såg Nils Agalan väst på purren då. Jag var inte hyped på det alltså, men jag hade Alfred är samma Alfred. Och skulle du höra vidare vad Sten säger? Alfred är bench för spyrja. Han spyr mat. Det saker, det är två ting. Alltså, det är nettopp det att jag hade 100% av Bjärste och bättre texter, men jag hade han rappar öl ytterligare. Jag hade att det slett i källa Simon, men de har inte maten han rappade på överhuvud. Hade öliga talformer och du vet, synte sagt och vi ska man missar sin noen att man löter det gäng sig fyra. Men inne i allt det var tydliga näck bättre i mina ögon. Så kan man säga okej, Alfred han rappar näck bättre. Men det är vi att Engst var svälter, det var 5 battlar sagt. Det var ett sådana linjer som så där. Jag kanske vill göra pluspoäng till det. Så det är inte då man kostar rappa det eller då man text nu. Och är alltid att Poppar taker. Okej, ja. Cool, men så manglar vi tider. Yes. Jag vill säga att det är öliga tatt. Det är två öliga imager rappare. Det som ger munnen som är kanske synter att Poppar när vi ESP och så vidare. Det var gott det först för han är men som det har sagt så är det lite självfördelning och inte det som för vi åter så levererar han det i en tempo ja. Alfred kommer störst åter från en lörsta början. Han dor väl. Han har alla fjöldna vi och hävdar vi alla vägen och ta alltid ger en stormon så mun stämma för till Alfred det ger faktiskt men det var jävla tatt. Han dog bara extremt väl. Okej, sjukt. Det jag lägger här på med Lockon och vi stämmer från Sten. Men som vi såg på Facebook så är det flertal vi stämmer av Alfred. Så det är Alfred som tar den där battle. Falskt att tala. Klok vi då. Klok vi då, Alfred. Och ja, tack för det för och nästa vecka så får det efter att ta samman om den nästa battlen och det är i mitten Jagorana och Clemensen. Tack om att jag vet inte om vi sitter här eller om vi sitter omkring för vet men tack för det så ta samman om och vi 2 minuter just. Så until next time. Slasha Laska. Du ska till paddla? Ja. Finally.